Okej. Okay. Ja, men vi syns. Hej då. Vi har jobbat med ett projekt nu som varit direkt riktat mot företag där vi operativt har jobbat med att introducera designkompetens till företagen. Och när det har gjorts undersökningar på det efteråt så svarar ju 70% av företagen att de har fått en ökad lönsamhet efter den här insatsen. Så företagen har ju mycket teknik och kunnande och de har erfarenhet och kompetens. Men det de inte har, det är kanske en aktualitet i vad det gäller formspråk, vad kunderna vill ha, uppdatering vad det gäller nya material. De har inte heller något visuellt att titta på när man tänker sig att man vill utveckla någonting. Sysslar man mycket med egen konstruktion så blir man lite grann hemmablind. En ingenjör i vanliga fall som jobbar med den biten brukar normalt vara ganska fyrkantig av sig och gå in i sitt eget tänkande på hur vi har löst saker och ting innan. Så att få in en extern resurs överhuvudtaget och då framförallt en designer gör att du får en helt annan bild av vad som är möjligt att göra. Och kombinationen då med den egna erfarenheten gör att man får väldigt fina slutresultat. Ofta vet företagen inte vilken typ av hjälp de behöver. De har förstått att de behöver design, men de vet inte om det är vilken typ av design, till vad de ska ha det och framförallt vem de ska ha. Så en del av vårt jobb är ju att hitta rätt partner åt varandra och sen se till att arbetet kommer igång. Ja, det började egentligen med att jag har haft en tanke, en idé om en produkt som jag tror på. Och det är inom alternativa energikällor. Och vi ser ju att vi behöver bredda oss för att inte vara så känsliga för konjunkturen. Innovation och nya produkter, det är oerhört viktigt för våran fortlevnad. Vi är duktiga på att göra kvalitetsprodukter. Och vi tar betalt för detta och det innebär också att vi måste komma med de senaste idéerna för att kunna höja upp och hålla oss på den här höga nivån. De produkter som levererar funktioner och värden för användaren och köparen, det är de som kommer att vara de vinnarna i framtiden. Många företag tänker i samma banor år ut och år in, men just i att få den här helheten när man plockar in en extern kompetens gör att man kan få en mycket mer förankrad utvecklingsprocess. En av designprocessens främsta egenskaper är själva visualiseringen. Att man på ett tidigt stadium kan visualisera hur en produkt eller en tjänst kommer se ut. Dessutom hittar man ofta nya produkter och tjänster på ett tidigt stadium som man kan på ett enkelt sätt utveckla vidare. I ett företag så sitter man ofta med olika avdelningar och man är försiktig, man vill inte trampa varandra på fötterna. Kommer man in som industridesigner så kan man dels skapa en tankeström genom att bidra med idéer. Sen kan man också få lov att vara hackkyckling. Alltså folk, det de inte kan säga mellan varandra i ett företag, det kan de ösa ut över mig. Först så hade vi en litet möte med Garma här. Efter det så gick vi ut och pratade med användare, ambulanspersonal framförallt. De fick berätta om nuvarande madrasser från Garma och även konkurrentens madrasser, hur de fungerade. Och sen så tog vi även hem madrasser till kontoret där vi provade. Och det sammansatte vi egentligen sen till olika konceptförslag med de förbättringar som vi kunde se vid den tidpunkten.
efter det så var det egentligen en stor praktisk del i projektet. Vi har varit här uppe på Gamma, tagit fram många delprototyper för att sen till slut göra en stor fullskalig prototyp, helkroppsprototyp då. Vi tycker det är viktigt att satsa på traditionella företag, små och medelstora, kunniga, mycket teknik, men där vi upplever att man saknar en kreativitet. Hallå, hej och välkomna. Tjena. Tjena, tjena. Kom igen. Ja. I Öresundsregionen så utbildas det flest designers i hela norra Europa. Det är ju ett enormt kunskapskapital som vi har här, som vi i dagsläget inte riktigt utnyttjar. Ett litet accentuerat lock i slutet. Företagen får ju många gånger färger och rundade hörn på grund av att det är det de har efterfrågat. För att de vet inte riktigt vad det är de är ute efter. Och för dem är ofta designen en ytlig process som kommer in i slutet. Som ett omslagspapper kring en produkt. Men designen, om den kommer in tidigare så då blir det ju en helt annan utveckling. Och det handlar ju inte bara om att göra förändringar i den direkta produkten. En designer är ganska lätt för att se om det finns närliggande områden. Kanske helt nya målgrupper där man kan tillverka produkter med den teknik och kunskap som man redan har i företaget. Så ganska enkelt kan man styra om. Från kanske ett område där man har haft en hög konkurrens och har svårt att vara till ett helt nytt område. Framtidsvisionen är att företagare och design tillsammans kan utnyttja teknik och få in ett kreativt nytänkande, skapa lösningar som är användarvänliga och genomtänkta och enklare att tillverka och då också är mer konkurrenskraftiga. Ja, vi jobbar ju med nästan alla typer av produkter. Det är en otroligt stor spridning på det vi gör här. Det är ju allt från ganska tunga industriprodukter till konsumentprodukter till mobiltelefoner och den typen av grejer. Och mjuka produkter, textila grejer. Från små produkter till stora produkter. Ja, men det är verkligen en stor spridning. Designens självklara nyfikenhet på omvärld och influenser skulle kunna ge företag nya idéer. Kanske inte bara på de befintliga sortimentet utan kanske även kunna tillföra nya produktgrupper. Insatsen från Svid har betytt väldigt mycket kan jag säga från Tornali. Att vi fick upp ögonen och chansen att börja titta på det här med design. Som jag tror i många fall förringar väldigt mycket i branschen. Därför så bestämde jag mig när jag fick den här kontakten med Svid att nu så ska vi ta ett helhetsgrepp över alla modeller, göra egna originalmodeller. Resultatet har snabbt resulterat i två stora succéer kan man säga. På jacksidan då. Och jag kan inte vara mer nöjd än så. Det finns 30 designrelaterade utbildningar i Öresundsregionen. 40% av Skåne och Blekinges företag uppger att de upplever ett ökat behov av design. Över 70% av företagen som vi arbetat med ökar sin lönsamhet. Egentligen är det en enkel matematik.